Hej! Nils Marklund heter jag. Jag är skolbibliotekarie på Rösta skola och på Nipanskolan här i Sollefteå kommun. Och idag är jag här för att prata om träningsverktyg. Ja, alltså inte en aerobic pump, skivstång eller ett löpband. Nej, bättre upp. Böcker, såklart. Böcker. Men hur tänker jag nu? Träningsverktyg. Ja, det är faktiskt inte jag som tänker så. Det är forskare som till exempel Mats Myrberg och Ingvar Lundberg som har räknat ut att det tar cirka 5000 timmars övning, lästid, för att få flyt i sin läsning. 5000 timmars läsning. Någon har räknat om att det där blir cirka 43 kilometer text. 43 kilometer, det är ett maratonlopp. Tur att vi har skolan då. Då kan man få ihop de här timmarna. 5000 timmar. Ett skolår 178 dagar. Låt säga att man har 2 timmars koncentrerad läsning. Varje skoldag 178 gånger 2 blir 356 timmar på ett läsår. Ja, det är långt ifrån de där 5000 timmarna som krävs för att få flyt. Men vänta här nu. Man går ju 9 år i skolan. Ett skolår var 356 och 9 skolår blir 356 gånger 9. 3204 timmars läsning. Det är ju bara lite mer än hälften. Och när man har gått ut grundskolan, då ska man ju redan ha flyt i sin läsning. Hur ska det gå ihop? Ja, där kommer jag in som har massa övningsverktyg, träningsverktyg för de där 5000 timmarnas läsning. Och där kommer ni som personlig tränare, kan man säga, PT, genom att läsa högt hemma. Om ni läser och läser högt, så visar ni att läsning är viktigt och då blir barnen intresserade. Om man vill att de ska börja läsa och kanske har svårt att komma igång, då kan man börja läsa böcker för dem högt. Har vi sådana på biblioteken här i kommunen? Det är klart vi har. Finns oftast börja läsa hyllor. Jag kan visa lite exempel. Livat på Lingonvägen finns det en serie som heter. Handlar om en vanlig familj som har vanliga problem. Som här med sin katt. Sotis. Kom ner, Sotis heter boken. Sotis är försvunnen. Men de upptäcker att Sotis är i trädet. Och ni ser ungefär hur mycket text det är. Nu börjar den här räddningsexpeditionen för att få ner Sotis. Det blir ganska kalabalikartat, kan jag säga. Och lite text på varje sida. Man läser ut den ganska snabbt. Men man visar ju texten och bilderna. Och lockar såklart barnet att sen pröva på egen hand. Men är det så kul att läsa om sådana här saker? En katt som försvinner. Hur spännande är det? Jag menar, dagens barn som kan se allt möjligt på internet, YouTube, Netflix, ja, ni vet. Vill man ha lite mer spännande så finns det också. Modern skräck. Skriven av Petrus Dahlin finns det en serie som heter Läs på egen risk. Här har vi Sixten som har fått kedjebrevet på sin mobiltelefon. Klockan 5 på natten fick han ett sms. Du har just fått ett kedjebrev. Vad du än gör så titta inte på filmen. Jag gjorde det och nu är jag död. Skicka bara filmen vidare till 3 personer inom 48 timmar. Annars kommer filmen spelas upp ändå och du kommer att dö. Han vill inte titta på filmen, eller ska han göra det? Det är väl bara bluff alltihopa. Eller ska han skicka vidare? Men då kommer han ju döma någon till döden kanske, som inte skickar vidare. Ja, så mycket kan jag säga att det kommer inte sluta bra. För det gör det aldrig i de här böckerna. Det är inte lyckliga slut. Och det brukar barnen gilla faktiskt. Ungefär så här mycket text på varje uppslag. Men sen då? Om man har knäckt koden som det är. Och kan läsa. Om man har börjat få lite flyt i sin läsning. Då är ju det här maratonloppet över. Nej. Då börjar nästa maratonlopp. Nämligen att bli en god läsare. Varför ska man bli en god läsare? Det är inte jag som säger igen. Utan det är forskarna som har kommit fram till. För att bli en god läsare så måste man ha 50 000 i sitt ordförråd. 50 000 ord för att kunna klara sitt dagliga liv. För att hänga med i nyhetssändningar. För att kunna förstå normal tidningstext. Och förstå de här instruktionerna och anvisningarna som vi stöter på i livet.
Hur ska man få de orden då? Ja, då ska man fortsätta med högläsningen. Även om era barn har knäckt läskoden, så fortsätt med högläsning. Så de får i sig nya ord hela tiden och upptäcker hur fantastiska världar som finns i böckerna. Man kanske kan läsa Harry Potter högt. Det är ju tjocka böcker som kanske kan vara svårt för en som precis har lyckats knäcka en sån här bok. Men genom att läsa högt så visar ni hur fantastiskt det är. Vad som finns mellan de här pärmarna i boken. Vill man läsa en svensk bok om magi och så, lite grann som Harry Potter, så kan man läsa till exempel Lindormars land av Frida Nilsson. Ganska ny bok och väldigt spännande. Det handlar om två föräldralösa barn, Sem och Immer. De är missnöjda med sin fostermamma. Hon är ganska elak mot dem. Men som genom magi så dyker upp en talande råtta. Och den här talande råttan berättar att långt bort finns det ett slott. Och i det slottet finns det en drottning, drottning Indra, som längtar efter barn och hon kommer ta hand om dem. De har inget att förlora. De följer med råttan. De kommer till slottet. De kommer till drottningen som visar sig vara en vitblek, stor lindorm. En drakliknande varelse, fast med snälla ögon. Och hon pratar med dem och säger, ja, ska skämma bort er. Fast mest pratar hon med lillebror Immer. Inte så mycket med Sem. Immer blir bortskämd. Men Sem verkar hon nästan strunta i. Och han undrar varför. När han får reda på svaret så fryser blodet i hans ådror till is nästan av skräck. Han förstår att de snabbt måste lämna lindormarnas land. Men Indra kommer inte släppa dem frivilligt. Då blir det här en riktigt läskig bok, en riktigt tjock bok och riktigt mysigt att läsa tillsammans. Det finns många fler högläsningsböcker såklart i biblioteket. Men shit, tänker ni kanske, när ska jag få tid med detta? Det är så mycket annat man ska göra, eller hur? Jag vet ju själv hur det är med ungarna hemma och sådär. Man ska skjutsa till träning. Man ska hjälpa till med läxorna. Man ska ju prata om hur dagen har varit. När ska man få tid till all den här läsningen? Ja, klassiken är ju precis innan man lägger sig. Ha en mysig stund. Så det funkar ju såklart. Man kan faktiskt göra det vid matbordet. Det är okej, tycker jag, att prata med lite mat i munnen om man läser högt. Man, de här stunderna då man tar upp telefonen för att kolla Facebook eller kanske spela schack. Ja, nu ligger jag inte så bra till här heller. Va? Så att då är lika bra att lägga åt sidan. Och så kanske man kan läsa istället. För det finns så mycket att upptäcka i de här hyllorna. Och dessutom är det gratis. För gymkortet som man kan få tillgång till alla de här träningsverktygen är ju gratis. Jag pratar såklart om lånekortet. Jag brukar hjälpa till att fixa lånekort här på de skolorna jag jobbar. Men ni kan gå till vilket bibliotek som helst i kommunen och ordna ett lånekort. Det är bara ett litet papper som man ska fylla i och sen är det klart. Och det är gratis. Och sen som sagt var så kommer de här 50 000 orden och de här 5 000 timmarna kännas. Inte så ansträngande, utan bara som en spännande resa. Hoppas jag. Det var faktiskt allt jag hade att säga. Tack för mig.